där får man ligga. Ingen rädda mig nu, inte ens du. Jag grävde en grop och föll ihop i en säng till en refräng som hon sjöng. Tja la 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 la. Hon ville bygga broar men det ro inte mig, så jag sa nej. Men hon fick en pessimist med lite list och ändra sig. Hon är ju tjej och jag kan aldrig säga nej. Som man bäddar får man ligga. Ingen rädda mig nu, inte ens du. Jag grävde en grop och föll ihop i en säng till en refräng som hon sjöng. Men det är då hon knackar på min dörr och som förr ändrar jag mig. Hon är tjej och jag kan aldrig säga nej. Som man bäddar får man ligga. Ingen rädda mig nu, inte ens du. Jag grävde en grop och föll ihop i en säng till en refräng. Ligga